Det är svårt att slåkert att det är en mans gränd och man. Distance like this between the floors. It's already so amazing, so I'm gonna make it on it right. Men den här hissen är du nöjd med, liksom? Ja, nej, den här är ju sig lite sån här generik, men just den här generik från 80-talet, alltså sån här tredjepartsfilmer, de är liksom bra. De gillar jag på något sätt. Men det är ju för att de är lika klassiska som alla andra hissen från